5, 4, 3, 2, 1. How's this one? Niklas Bond. Let's go. Kan vara dåligt med sås nu och söker. Jag tittar bara så. Har du stack hon inte? Flamestorm. Thank you.
Tagga igen. Stormsen på mig. Ni kan hålla bossar in. Dessa, jag ska... Första server nu. Allt. Allt du kan få. Så server. Wounds på sidan. Så ser vi snart. Tredje serveren. Add opp. Er det dommer PC-hesten som har svårt å dø? Nei. Nei. Server. Svarer min og sier det stort. Jag sa Nighthawk. Kjortsa, Kjortsa, jag måste se på den. Hela tvi, hela tvi, hela tvi. In i bubbla. Ska det samma? Nästa Parasite är jobbiga. Nu Parasite. Dada. Wounds nu. Din såg av dem. Jag får lägga mig akta nu i stora botten. Nu måste nästa essens ligga alltså, in mot wellen, längst du med va? Jag menar, den måste ligga precis bakom dig. Okej. Så att du kan stå i mitten och köra såhär. Wounds. Ni kommer behöva hjälpa till på den här Night Orden. Någon som kan switcha en. Jag kommer tillbaka. Så, kommer jag tillbaka. Ska jag switcha? Nej, den är långt. Spelstila? Min bar. Japp. Soul server. Det var bra. Switcha. Hjälp till på Orben lite grann. Ska döda den. Nu vet jag. Så, kör till alla, kör till alla. Spring in i bubblan. Jag har precis tittat på mig. Ja. Ska jag dra upp den? Jag har Solson, ska jag dra upp den? Jag ser att den, ingen damage på den.
Det kom damage. Banish fort. Det är någon dot på. Banish den. Jag ser det på min stund. Jag gick in i melee och la en banish. Det. Done. Mats in i melee fort. Din zones. Link då, ses till nästa. Jag har ingen stund. Bra, CC. Vanish här igen. Koll på det här nu. Soulseb, soka tanken. Soulseb är om 6 per situation, så ser att ni går in. Parasite. Parasitic. Vänster ben. Jag har ingen stund. Jag har inte heller en stund. Honom. Anders. Easy. Oh my god! Ja! Jävlar vad kåt jag blev.